propellen. Nu kör vi propellen och den handlar ju om att vi ofta hamnar i medvridning när vi åker skridskor. Och propellen är ett sätt att få bort den. Och den är när du tar ett skär så för du ner yttre handen till motsatta skridskon. Och sen så när du byter skär så byter du också armar. Och på det sättet så bromsar vi det medvridningen i överkroppen. Och så får vi lite fart här, Torbjörn, så får vi se vad som händer. Så åker du och jag iväg här nu. Du ser här, nu har vi inte ens lyft upp skridskon. Nu får vi bra fart ändå. Så, nu har vi gjort propellen. Och då kan vi ju ta och minska den här. Vi tar bort själva propellen men behåller skridskons färd på isen. Alltså att vi gör samma rörelse på isen men utan att dra så mycket med armarna. Så prövar vi det. Inte så mycket med armarna. Jag menar alltså, den här. Och för att förstärka den här så kan man ju lyfta lite på tån. Och så får man ju fart utan att man har lyft skridskon. Så det är bara att trycka ifrån med hälen. Och har man en tendens att man skjuter ifrån med tårna, då kommer man ingen vart med den här övningen. Det här är ganska självmarkerande och tröttande för benhinnorna. Men då har man gjort ganska rätt. Ja, klart.